Hej mina vänner. På lördag, då är det marknad. Och då ska ni få en vägbeskrivning. Och följer ni inte den här, då kommer ni köra fel. Väg 250. Åk inte av den innan ni ser en skylt att stå marknad på i Gislavo. Åk väg 250, skylt marknad. Inga andra vägar. Då är ni vilse. Nu till det här. Jag hittade en till grej här. Huskvarna cirka 1981-82 med en Bonneville motor i 650, ganska fränt eller ofränt ombyggd till enkelförgasare. Stötdämpare finns men fungerar inte, sänkt. Cykeln är gjord för att köra backe med, gissar jag. Så vet jag inte om det blev så mycket backkört. Väldigt låg är den. Hade igång den för någon vecka sedan. Och kickade en gång. Och det är den enda gången hittills har kickat på den här. För jag hade bara gick igång på första kicken då. Se om den gör då. Det blir andra gång. Motornummer säger att det är en Bonneville. Jag har inte glasögon på. Men Paula kanske kan filma precis där. Nördarna ser vad det är för årsmodell. Så. Och så kan du visa det snygga insuget här. Ska vi se. Om jag behöver kicka mer än två gånger. Jag blev lite förvånad för det. Så om den står kommer den kosta 35 000. Sen om någon bara vill köpa motor så kanske vi kan ta det om ingen har köpt den. Cykeln för 35. Spännande. Det är ju ingen läge, vi provar bara. Nej. Nu gick det förstås inte. Går inte alls.